Med din Antar, hur går det i WSOP main event? Hur det går? Ja, det var tungt första dagen. Alltså. Jag hade ju inte fått någon sömn och fick inga händer, inga floppar alls. Och det var ett jättetajt bord, de var duktiga. Så att, jag fick slita för chipsen, men sen sista två timmarna tappade jag mycket faktiskt. Då var jag lite short, men idag tog jag några potter. Jag var aldrig all in. Så att jag byggde upp mig till nästan 57 faktiskt. Jag var uppe på 57. Så tappade jag en pot mot en kille där som hade jättemycket tur. Floppen kom mest 2-3 och jag hade knäckt. Check, check. Så kom en tvåa. Så blev det två spader, två hjärtor. Han checkade igen, jag bettade ut. Han synade och så kom det en knäckt. Så hade jag S-knäckt. Men då blev det tre hjärtor, fast det var ju typ runner-runner. Det var två spader. Så han bettade ut 5000. Ja, jag kunde inte lägga mig, så jag synade. Han hade S4 hjärtor. Ja, det var otur den potten. Och så hade jag otur i en annan pot. Den kommer jag inte ihåg faktiskt. Men ja, jag hade lite otur. Men sen har det varit lite så här upp och ner. Jag har vunnit lite potter och förlorat lite små potter och sådär. Men det är kul, nu får jag i alla fall lite händer och jag träffar lite. Det är kul att spela, då kan man liksom vänta på korten och ha tålamod. Man blir lite piggare och gladare. Vad har du för strategi just nu då? Jag hoppas jag bara klarar den här dagen med... Ja, vad har jag nu? Jag är nästan 30. Så att klarar jag mig upp till 80 där. 70-80. Jag är glad om jag har 100 till nästa dag. Så att, ja... Då får de ta sig, fan. Då kör jag bara. Ja, härligt. Okej, lycka till i fortsättningen. Ja, tack ska du ha. Tack.